Alltså min pick kommer ta sönder när som helst. Min med. Jag har 269. Det borde egentligen gå Diamond Mine. Ja, alltså. Det var faktiskt... Nej, men alltså, gå upp utan. Mina. Alltså, vi startade ett nytt liv bara för att få hem ett par hästar. Det är Är hästarna kvar då nu? Nej. Åh shit, lava här! Lava! Jävlar! Lava. Ah, Mr. Lava, lava. Ah, lava. Mr. Lava, lava. Mr. Lava. Jag fortsätter hugga fram. Mr. Lava, bombastik. Ja, bra. Peggy. Men det är bara ett hål där, så att vi behöver... Ja. Ah, Mr. Lava, bombastik. Mr. Lava. Kan du... Ja, bra att du kör där. Att vänta, varför har jag två salar för? Sakta men säkert. Hela tiden, typ varannan jävla sekund så här lava. Ja, Mr. Lava. Ja, de bränner bort allt stone som vi inte behöver, så fuck det. Är hästarna kvar eller? Ja. Det är de. Oj. Tänk om de dör när vi så här har byggt hela den här jävla vägen alltså. Ja, då får shit, lava. Ska vi göra en liten campingplats här och så vi skickar hästarna tills de står här i mitten så. Alltså, kan vi inte typ liksom neråt? Så vi bygger istället för att vi gräver. Ja, för att nu tar ju allting slut. Jag har snart ingen pickaxe kvar och snart kommer vi inte kunna gräva längre, så får vi fista oss fram. Och här ska det vara högt tak. Hej. Alltså det här är vi är slut nu. Kan vi inte bygga en ställe i mitten här? Ja, eller? Ställe. Du bygger ut där, Liberty. Bygg ut där uppe. Där varför gör vi det här för? För att vi ska bygga, så istället för att vi ska hålla på och gräva. Så vi gör det ute liksom, i luften. Jaha, ja. Så vi letar efter en liten luft här. I är 55 och vi typ kör framåt här. Och sånt där. Det känns som det är större chans att vi liksom går i luften då. Jag gillar att gå i luften. Mm. I'm walking on sunshine. Dö inte. Akta taket här. Det kommer att rasa igen. Jag borde låta dig gå en bit framför så att ifall lava kommer från taket så hinner du ändå vända dig om. Och... Ja, exakt. Och shit, det går lava i taket. Oh my god! Så, alltså, det är så här småhål som 5 år innan lavan kommer. Och shit, det går lava i taket. Oh my god! Jag tog det. Ja. Direkt efter. Åh, det här är hur jobbigt som helst. Jag hatar hästar. Okej. Okay. Vad hände? Jag var nära på att döda er alla. What? Ja, du. Oh my god. Jag var nära på att göra en grej. Ja, alltså gör ingenting med hästarna då. Nej, det var inte något med hästarna. Rör inte hästarna! Rör inte hästarna! Jag höll inte på att göra någonting med hästarna. Vad var det du gjorde då? Ytan. Som hästarna står på. Nej, ska jag. Vad händer bara faktiskt inte. Jag gör inget med hästarna, men bara med ytan de står på. Nej, vi behöver någon så här, känd person som har varit med och byggt Avalonvägen. För vi har hört att de är väldigt, väldigt bra händer med sådana grejer. Och vi behöver en väldigt händig person. Ja, jag kommer nu då. Men ska vi inte ta hästarna till den här checkpointen först? Nej, vi har ingen checkpoint. Jo, vi har gjort en jävla checkpoint nu. Har ni? Ja, Mr. Lava, är det här borta? Ja, det... Kom nu. Okej, men fan, jag springer tillbaka då och tar häst. Men din häst,
Måns. Jag kommer också, jag ska komma tillbaka. Är det någon som har fönses eller? Nej. Ingen har fönses. Ingen har fönses. Jag har trä i fabriken bygga. Då måste vi ta med oss de fönster som är vid hästarna. Men jag har trä annars. Ja, men bygg fönster. Marcus, här ska det vara, bara så du vet. Här. Jag har byggt ut här borta, kolla. Det är jättemycket här. Ska vi inte ha liksom plan ute? Det är ju det här. Ja, jag vet, men det ligger inte i samma nivå som den här, så vi måste liksom... Men jag vill inte slösa, jag vill inte hugga mer. Min pickage kommer ju så. Ja, okej, vi kör så då! Vad fan är det då? Ja, gör vi det! Bra, tack! Okej. Bra. Danne, är du vid hästarna? No. Vänta. Vi väntar tills alla är där, sen tar vi sönder fences och sen får Måns bära dem för alldeles jävla bra. Mitt inventory är fullt med fucking netherrack just nu. Ja, mitt har blivit fullt av att jag har följt efter Marcus. Hörru, vi får ta och gå en rand här. Och hämta all netherrack också. Vi lägger det så all netherrack i kistor och så går vi och hämtar. För att vi kommer behöva det, det känner jag på. Alltså, det pinnar mig då. Jag har helt glömt av hur man ens gör grejer. Shit. Det här kommer bli längsta inspelningen någonsin. Hur länge har du spelat in, Marcus? Jag har spelat in i... Vänta, jag ska flytta den här utan... 1 timme och 40 minuter. Shit. Det var inte så länge ändå. Det är inte så länge. Det blir några avsnitt. Det slår inte våran resa till Alexstad direkt. Okej, jag har en här nu. Har du? Va? Eller flera då. Du har vadå? Koppel. Jag har också koppel. Vadå, alltså, är ni framme? Jag menar såna här grejer som du kallar rida. Ja. Okay. Ja, det satt fönster. Okej. Okay. Ja. Fan, vilken lång väg jag har byggt. Det här är ett sjukt. Det är 400 block. Kvar. Nu springer vi tillbaka. Vad är det här? Vi ska hämta hästarna. Okej. Men det är lika bra, alltså det är ju... Ja. Vi vill använda hästarna helt enkelt. Jag har en känsla av att Viva kommer döda alla våra hästar. Ja, det är också. Men jag ska ha munnen på. Mörd. Vi får ta och göra, Danne, vi får göra hästungar i min farm någonstans. I min stuga där. Och så kommer de bli stugna. Kan vi inte göra det i Rithic V2L? Ja, det är sant, tycker jag det istället här. Det känns som att det är lite nytt. Nu är jag framme. Ja, jag kommer förvara min häst i Rithic V2. Marcus, du måste se Rithic V2. V2, ni kallar det för version 2 när det är en stad. vi har inte kommit på att det är alltså, en stad. När det är en stad, då kallar man det nya i början bara. Men vi skojar. Typ alltså, nya gammelstaden. Det är inte officiella namnet. Det är inte ens en stad, det är en by. Nej. Ni borde dö för det är nya gammelstaden. Nya gammelstaden. Vilken är min? Vem har såhär slängt av sina sista morötter på vägen? Det är jag. Bara nej, jag klarar inte av att ha på med morötter längre. Men det är som de här. Den här grejen. Nisse Marcus Junior, Marcus Pontus Junior, Måns Junior. Han heter inte Måns Junior. Det står på skylten. Ja, det var jag som skrev skylten. Vänta, kan kopplet gå långt som helst? Nej. Inte kopplet. Det går sönder efter ett tag. Nice. Ska vi, Danne, sitter du på din häst? Nu sitter jag på min häst. Vänta på mig, jag håller på att springa tillbaka. Men jag tar bara sönder vårat liv. Jävlar. Jag håller på att springa i helvetet. Jag har känns som att någon kommer ramla. Ja. Någon kommer fan ramla. Hoppas det är Danne. Tyst, varför då? Varför hatar du mig så mycket för? Alltså, alla är så jävla efter! Det var så, jag ställde frågan om bone meal på Twitter för typ en vecka. Så, 10 personer har kommit in typ 5 dagar sedan. Bara, jag hör att du vill ha bone meal. Anga kom in igår, bara hej. Det var typ så här 10 dagar sedan jag skrev. Vad var det? Vem har sprängt här? Jag. Varför? Jag har grävt. Men, Måns, kan du ta bort våra koppel? Du får hålla i dem. Du får hålla i dem. Okej. Okay. Jag tänker bara gå på hästen. Jag tänker... Vem rider först då? Inte jag. Inte jag. Danne, rid först. Jag kan rida först. Jag kan rida. Det här är så jävla farligt. Ni kommer dö. Är det här liksom startplattformen?
Alltså, jag kommer vara så jävla försiktig så ni anar inte. Okej, red! Ah. Vänta. Vadå? Sådär, nu har jag satt min sens på datorn med sådär skitlåg. Jag kommer inte röra den. Jag rör lite, aldrig i livet. Nej, jag rör inte musen. Eller jag håller i den, men jag rör den fan inte. Det här är väl den läskigaste saken jag någonsin gjort. Alltså, mitt hjärta dunkar så jävla hårt. Hoppas inte någon råkat göra ett hål i vägen nu. Jag har typ 2 timmar. Tänk om någon failar. Nej, det laggar! Det laggade! Jag stannar! Slag precis. Nu går vi förbi lavan! Wow! Vem är det som... Ja, du får upp massa jävla nether bricks och grejer. Ja, bra. Du kan vara bra. Det är bra att du tar upp allt vårt skräp. Fan vad snabbt det går! Ja, jag vet. Alltså, vi har snart åkt 1000 block. Men kolla, om man ska typ från Avalon till Richter, vet du, det kommer typ bara ta... Jag vet. 15. Det här är bra grejer. Och jäkla mycket reds, eller nether rack jag plockar upp nu. Okay. Jag hoppade så slog jag i och laggat. Fan vad kul. När är den där checkpointen? Jag är framme. Okej. Okay. Finns det fönster eller? Det finns fans. Jag har lagt fönster. Okej. Okay. Om man säger fans där så låter det som man säger fönster. Fönster. Måns, kan du sätta fast min nu? Den är satt. Du är fan kung, Måns. Jag älskar dig. Du är bäst. Jag älskar dig. Ja, jag kommer här också nu. Ska vi blocka för det här? Hej! Nej, de kan dö då! De dör! Hej, kuppla min. Jag trodde inte jag skulle klara det, seriöst. Ah, det gick sönder. Så. Sådär. Okej, Danne, ställ dig vid stolpen här borta. Oh shit! Han är självmordsbenägen! Tillbaka! Okej, måste jag bygga här? Tack, Mons. Ingen orsak. Nu har vi lunchpaus här. Alltså, rid inte runt på den. Jag skulle bara gå bort dit så att den inte stod. Han är där inne. Han är inne till blocken där. Nej, inte vem? Nej, inte för oss. Vi bygger förbi här. Han var där inne. Han är halvvägs inne. För dig också? Halva inne. Han är halva inne. Det är fan inte långt kvar. Nej, jag vet. Inget solljus ska få ses i nether. Vänta, ska vi gräva ner här? Är det någon som har sten? Jag har sten. Ja, vi kan, du gör lite stenpickaxes då. Yes. För det känns som vi kommer få slut på liksom material ganska snart. Ja. Men då måste någon ta allt mitt material jag har, nethersten. Men gör lådor och sen lägg det där. Ja, nu ska jag. Ja, jag sa jävligt idiot, jävligt ska alltid svara mina. Nu om det kommer lava vet inte jag vad jag ska göra, så jag kommer dö. Lava! Dog du? Nej, jag dog inte, Marcus. Fan. Jävla märk. Marcus bryr sig bara om hur rolig hans video kommer att vara. Ja, verkligen. Därför har han suttit så här i 2 timmar och bara byggt sten. Bara hoppas du med. Ja, det är det jag tänker. Att kolla på den här videon måste vara jätteroligt. Där vi bara sitter och liksom hugger en väg hur länge som helst. Men det här måste vara intressant, fan. Så här, våran, så här... Vi bara sitter där och är helt vettskrämda. Ja, folk kommer att bara, fan vad galna ni var. Ja. Så här, om ett år bara, hästar är jättevarmt nu. Vad fan har ni på? Ni är jävla... Ja. Det här är första dagen. Det här jävla... Så klipp där. Jag klipper aldrig. Nej, han bara klippt en gång. Och det var mitt hår. Vi är så nära den där lavafloden. Ja.
det här kommer jag... Nej, det här stället kommer inte jag klara att rida på. Jag kommer stå in i den. Det här kommer vara för läskigt att rida på. Oh, vad coolt! Alltså, det är ett lock ifrån den. Oh, nej, men vi måste svänga, seriöst. Nej, vi svänger inte. Nästan som om vi går upp och täppa igen, eller? Vi svänger aldrig. Jag tänker bara bygga förbi. Men varför så, inget? Åh, shit, lava! Shit, jag brinner! Au! Aj, mitt kött, det brinner! Aj, det svider! Au! Hallå, kan man liksom... Jag måste bara äta en pumpa pie. Fortsätt du, Danne. Stå långt bort. Alltså, lava rinner... Varför rinner lava så sjukt fort innan du? För att även fast det är 8 gånger snabbare att gå någonstans, så är det 8 gånger snabbare i tiden också. Nice. Är det? Nej, jag har ingen aning. Det borde vara så. Det skulle vara coolt. Tycker jag man skulle kunna bygga snabbare, för fan. Eller saker borde falla. Om man hugger ju sönder ska... mycket snabbare. Ja, men då borde man kunna springa snabbare också. Egentligen borde man ju kunna gå in i Nether och så åldras man och sen kommer du ut ur vanliga världen, så är du värsta gammal. Så är man en ny man. Nej, det är om man går tvärtom i tiden. Marcus, kommer du våga rida så här nära den här lagren? Ja, men det är lite gött med värme för hästen så att den inte fryser. Räcker inte den här jävla botten av grunden här under oss? Nej, man, alltså det är inte tillräckligt. Du måste värma hästen rätt. Man kan inte se att det är kanten för att det är så långt. Och så ser man det rinna. Akta. Vad är det? Nej, jag bara satt dem här. Det såg ut som du skulle bygga så att det rabbade så här också. Hallå, jag kommer behöva någon som gräver här framme, bara så ni vet. Danne! Ja, Marcus, gå fram där. Fan. Danne, han behöver dig. Det är en som bygger. Lite kalla, sa jag. Jag har sten. Du är med det som inte är sten. Fan vad awesome. Varför har inte lavafallen så här ett typ netherstopp? Det ser ascoolt ut ju. Liksom så här. Ja, men flygande liksom. Flygande netherstopp. Ser du flygande netherstopp. Fan vad jobbigt. Jag vill inte hoppa i det. Det här är adventure. Hästarna kan dö av det. Mm. Det här är äkta nether adventure. Du kommer inte hitta mer äkta adventure än det här i Minecraft. Jag tänkte alltså, om vi skulle ha monster på nu. Ja, fucking ghast kommer vi här. Vi skulle sprungit genom lava och nödder med hästar så skulle det såhär gas som springer eller så spränger alltså, och så. Tänk när man sitter på en häst och så skjuter man pilbåget på en ghast. Åh, oh, vad coolt. Vad coolt, så bara störtar den i lava. Mm, man bara ser hästen falla liksom. Hästen sprängs. Man har hästen i koppen så att den så här flyger ovanför marken. Så man såhär räddar den precis som att koppla den och så bara svingar den sig runt bron och så upp på andra sidan. Jag vill bara motivera alla lite, vi har inte ens kommit halvvägs. Ja, jag vet. Motivation. Ja, jag känner mig faktiskt... Jag känner mig jävligt motiverad att lägga av här då, nu ser jag. Alltså vi är seriöst, vi kommer få gå upp på ytan, mina, sen komma tillbaka. Varför det? För att vi kommer få stå upp material. Nej, aldrig i livet. Jag får fortfarande fullt. Har du? Jag har också 1, 2, 3, 4, 5, 6 stacks. Alltså ni får ju material här till nu. Jag snackar om pickaxes, hörni. Jag har massor pickaxes. Har du? Ja, jag har mer än 12 stycken nu. Ah! Ja, Mr. Lava. Du visste vad det var. Du visste lava. Alltså fan. Det jävla låt. Alltså, vi kommer inte klara det här om folk skriker så ofta. Då betyder det att folk är på att dö hela tiden. Det är livsfarligt. Ta på dig armen. Tänka sig vad vi gör mot hästar. Nej, det är min arm, ge tillbaka. Jag tänker stå här ett tag. Vill du ha pumpapaj som tröst? Ja. Pumpapajrast. Det var netherracks överallt.